med 10 dagar kvar till Ultra var, så tänkte jag försöka göra en liten filmblogg de sista 10 dagarna inför loppet här, med lite tankar och funderingar inför loppet. Och idag så tänkte jag mest prata om banan och lite vanligaste frågorna jag fått helt enkelt. Men klart vanligaste frågan är: vilka skor kommer du köra med? Jag kommer att springa med mina Fuji, Asics Fuji Trainer förmodligen, eller Fuji Racer. Det är ju lite terräng och lite blött första halvan, och även lite precis innan Oxberg. Men från Oxberg och ner så är det väldigt torrt och fint. Och jag tror man kan springa utan terrängsko också om man vill, men man kommer bli blöt om fötterna. Man kommer få springa en hel del myr och en hel del spänger. Är det torrt, då kommer det gå ganska bra med vanliga skor, men blir det lite blötare och lite fuktigare helt enkelt, då kommer ju rötterna bli ganska hala, stenarna hala, framförallt spängerna kommer bli jättehala. Men jag tror inte det kommer bli så pass halt att man måste springa med skor med metalldopp. Det tror jag inte. Det räcker med vanliga terrängskor. Och ska man ut och springa lite längre, upp mot 12, 14, 15 timmar, då tycker jag att man kan fundera på att ta med ett par extra skor så man kan köra till Evertsberg och byta där helt enkelt. Och sen kan man ju tänka lite grann på övrig utrustning då. Vilka kläder och sånt ska man ha på sig? Det är lika bra att man bör fundera ut det redan idag, så man har fått bort så mycket frågetecken som möjligt inför loppet. Likadant ska man springa med vätskeryggsäck eller vätskebälte. Det kan man också ta och bestämma redan nu så man inte behöver vela det någon längre. Det kommer ju finnas vätskekontroller var 50 km ungefär. Och lite tyngre kontroller med lite mera mackor och pannkaka och pasta på lite fler ställen. Och det är ju framförallt 3 stora matkontroller. Det är Mångsbodarna, Evertsberg och Hökberg. Där kommer det finnas smörgåsar, pannkaka, pasta, pastasås och lite sånt att käka då. Och likadant där, så kommer vi ut och springa hela dagen, då tycker jag faktiskt att det är lika bra att man börjar äta och ladda in med ny energi redan från starten i loppet, så man inte går tom. Likadant så tycker jag att man kan börja nu fundera över vilken tid man tänker springa loppet på. Ska man springa tiden, eller banan, på 12 timmar ungefär, då kan man börja dela upp loppet i mindre delar så man ser vilka passertider man ska ha på de respektive kontrollerna då. Och i och med att banan blir lättare och lättare egentligen ju närmare målet man kommer, så tror jag nästan man kan räkna med lite grovt samma kilometertid hela vägen ner om man delar upp det på de här fasta kontrollerna då. Det är ganska snällt upp till Smågan. Det är ju grusväg och asfalt hela vägen upp dit. Och sen mellan Smågan och Mångsbodarna blir det lite mer spänger och lite mindre stig. Men annars ser det lite plattare där, som gör att det kommer gå lite fortare då. Och sen från Mångsbodarna till Risberg, då är det först när nedförsbacken heter Tänning. Den är ganska snabb, men den är ganska lös och lite barr. Eller bark och sånt man springer på, lite mindre stigar. Och sen från Tänning upp till Risberg, det är en riktigt sugande backe med mycket bark på backen, som gör att det är ganska mjukt. Och sen från Risberg upp mot Evertsberg sen, så direkt ut från Risberg så är det lite myrpassager du ska springa igenom. Och innan du kommer fram till Evertsbergssjön är det också lite stigar, lite mer tungsprunget. Från Evertsbergssjön upp till Evertsberg så springer man nu med en liten cykelgrusväg hela vägen upp till Evertsberg då. Och där är det riktigt lätt sprunget, frånsett att det lutar mot hela vägen då, men själva underlaget är väldigt snällt och bekvämt. Och sen upp i Evertsberg så har man några kilometer asfalt igen genom byn, ner genom byn tills man kommer ut på en liten grusväg som leder ner mot Vasslan. Och 2 kilometer innan Vasslan ungefär, där börjar det sista partiet med lite längre spänger och myr. Där kommer man bli blöt om fötterna. Där är det lite spång bitvis, lite tungsprungen myr bitvis, innan man kommer ner under vägen vid Vasslan då. Och från Vasslan och uppöver så blir det lite, också en liten nygjord grusväg dit där. Innan man kommer ut alldeles innan Oxberg, där är ett riktigt blött hål. Där kommer man också bli ganska blöt om fötterna. Lite stenar och rötter nere i det blöta också, så ska man ta lite lugnt och passa sig. Men sen
sen upp mot Oxberg sen, då har man passerat alla blöta partier. Därifrån in så finns det inget blött. Så där, ja, från Oxberg in så är banan likadan hela vägen kan man säga. Det är lite upp och ner, lite grusvägar, lite sandstigar. Men det är inga spänger och inga smala partier, utan här är det riktigt brett. Och sen en till sak som kan vara bra att tänka på. Det är, vi startar klockan 5 på morgonen. Det kommer inte vara något problem med mörkret i början. Det är ljust, så det är inga problem. Men Vasastafetten går samtidigt. Den startar klockan 8. Alltså 3 timmar efter oss. Och de kommer ju att springa om ganska många av oss ultralöpare. Så det kan vara bra att försöka hålla till höger när de börjar komma där då. Och det gäller egentligen hela tiden. Att de springer till långsamma håll till höger, så man har möjlighet att springa om på vänster sida. Och sen när vi kommer ner till Vasslan, då kommer jag även de som springer 45an. De startar ju klockan 10. 9. 10. 9 startar de. Så då är det likadant där, att vi får se upp med de löparna när vi går ihop med dem. Så vi inte trängs för mycket. Och även att de som springer 45 håller till höger. Så vi ultralöpare kan springa om er, eller att vi kan springa om oss. Så tänk på att hålla till höger hela tiden, så det blir möjligt att springa om på vänster sida. Och jag hoppas att det blir en riktig publikfest. Det blir nästan 1000 stycken som springer Ultravasan, och det blir över 500-600 som springer 45an. Och det är 530 lag anmälda på Vasastafetten nu, så det kommer att vara många, många tusen löpare ute i markerna runt Mora här om 10 dagar då. Jag hoppas vi har en riktig löparfest. Välkomna allihopa!